sinnesstämningen var ju ganska hög. Och nu, föregående talare har ju sagt det mesta som man kunde kanske säga. Så att jag kan bara nämna att Herant var ju också en förespråkare för försoning mellan både folken. Och han fick ju ganska mycket kritik för just det här med att hur kan det försonas med turkar när de ändå inte erkänner folkmordet och utsätter det för det förtryck som ni ändå upplever dagligen i Turkiet. Och det som jag definitivt kommer bäst ihåg var att han liknade, under våra samtal så liknade han Turkiet åtminstone strukturmässigt till en väldigt ruttet hus. Och han sa att bredvid det här höghuset så bor vi armenier i ett litet skjul. Och om vi går alldeles för fort fram och undergräver det här ruttna huset så kommer det där och störta rakt över våra huvudet. Och då menade man väl han antagligen de armenier som idag finns i Istanbul, som åtminstone lever öppet som armenier. Och sedan 19 januari 2007 så har vi ju samlats här årligen. Första året var ju Sergels torg. Efter det så har vi samlats här i ABF-huset. Och tyvärr så, även om man vill vara optimistisk och tro det bästa och hoppas på att allt det här med att det kanske går ändå mot bättre tider och bättre förhållanden. Så, och då tänker jag kanske främst på när Turkiets EU-minister nu var i dagarna i besök i Sverige. Jag vet inte om han är fortfarande här i Sverige. Men han skulle ju hålla ett par föredrag. En av dem var i Lunds universitet. Det andra var här i Stockholms universitet. Och jag tror att ni kan gå och söka på de här föredrags, åtminstone en summering av vad han skulle prata om. Och det förvånade för mig och lite frustrerande var ju också att det nämndes ju absolut ingenting med något som var fel i dagens Turkiet, utan allting verkade vara bra. Turkiet är ett mönsterland för alla muslimska länder runt om i världen och Mellanöstern och hela den biten. Så att, och det är väldigt många saker som är bra med Turkiet jämfört med många andra stater. Det ska man väl inte ta ifrån dem. Men jag är lite rädd för att den här minnesstunden kommer att fortsätta att hållas med samma tema. Att journalisternas situation inte blir bättre utan de toppar listan över länder som fängslar och förtrycker yttrandefriheten och journalister. Minoriteternas rättigheter blir definitivt inte bättre, åtminstone om man tittar från armenernas synvinkel. Så för 2 år sedan dödades en armenisk faktiskt 2011 dödades en armenier som tjänstgjorde i militären på faktiskt 24 april 2011. Och den rättegången pågår fortfarande, men han hade ju med sannolika skäl dödats på grund av hatbrott. För några veckor sedan, slutet av december, var det en armenisk äldre dam, 86 år gammal, som mördades i lägenheten i Istanbul. Där mördarna hade ristat kors på hennes bröst. Och för några dagar sedan, det är en vecka, 10 dagar sedan, var en lärare vid en armenisk skola återigen i Istanbul som har dödats. Så att från den trendsperspektiven så är man ju väldigt oroad vart det här är på väg till. Trots alla de här vitsorden som man pratar om Turkiet, om AKP, om Erdogans partiprogram. Speciellt om man även tittar på deras nollvision som det heter, med noll problem med sina grannländer. Och ett tag så såg det väl ganska bra ut, åtminstone det var på väg mot rätt håll, tyckte man. Men sen
precis några månader efter att det här programmet introducerades så har det gått ganska utåt för vad gäller åtminstone vänskapen med sina grannar. Armenier har man fortfarande stängda gränser med. Cypern har man ju råkat riktigt i kläm med angående både EU-ordförandeskapet men även oljefyndigheter. Syrien är det väl ingen som har missat hur det går där. Israel är väl knappast någonting som har undgått några andra och Iran är väl åt samma håll också. Så då kan man ju undra vart är Turkiet. Det här Turkiet som åtminstone Sveriges regering och vår utrikesminister bland annat utmålar som ett mönster för Mellanöstern och muslimska länderna i övrigt. Vart är den på väg till när man har väldigt försämrade relationer med sina grannar och samtidigt förtrycker sina minoriteter oavsett om det är kurder, om det är armenier eller om det är assyrier etc. Att det förekommer nu för tiden väldigt tydliga hatbrott där man mördar armenier för att de är armenier och ändå så görs det nästan ingenting från regeringens och rättsväsendets sida för att ta upp spåret som har med hatbrott att göra utan de här brotten har nu mer eller mindre rubricerats som vanliga brott, vanliga rån. Och det var väl samma sak som hände med Hrant och fortfarande samma sak som gäller vad gäller perspektivet från rättsväsendet. Att det var ingen organiserad brott. Det var inga kontakter med den djupa staten etc. Så att innerst inne hoppas jag att nästa år vid här tiden så är det åtminstone bättre nyheter man ska prata och påtala vid den här minnesstunden eftersom jag är nästan helt säker på, tyvärr, att vi kommer att ha samma minnesstund nästa år och året därefter och året därefter och många år som kommer i framtiden eftersom även om man ska hoppas på det bästa och vara så optimistisk som möjligt så är tyvärr trenden som pekar på just nu i Turkiet åtminstone att det kommer att ta många, många år innan någon kommer att erkänna vem som dödade Hrant och varför. Och dessutom fördöma och ta avstånd ifrån det man gjorde.